Hej och välkommen till en ny video. I den här videon tänkte jag att jag skulle prata om vittnesmålen från katastrofen. Men först, är du precis som jag intresserad av Estonia-katastrofen så tycker jag att du ska prenumerera på den här kanalen så att du inte missar några av mina kommande videos. Men då kör vi igång. Det finns mycket man kan säga om vittnesmålen från katastrofen och hur de hanterades. Vi vet att JAIC inte förhörde alla passagerare utan bara några enstaka. JAICs fokus låg ju på besättningen som var i tjänst under olycksnatten och de förhördes ju flera gånger. Den besättning som var i tjänst som överlevde var ju tredje maskinisten, en systemtekniker, en motorman och en vaktmatros. Och det var ju de i besättningen som hade nyckelpositioner på fartyget kan man ju säga. Tyvärr så överlevde ju inget av befälen på bryggan. Hade de gjort det så hade ju deras vittnesmål varit av största vikt verkligen. Och de flesta vittnesmålen finns att tillgå på German Group of Experts hemsida och som vanligt så länkar jag den här under så du kan läsa de här vittnesmålen själv. Det är ju både originalförhör eller också är det översättningar av originalförhören. Och förhören finns ju även på Riksarkivet men där ligger de under sekretess. Men det går att begära ut dem och som du säkert vet så har jag fått ut några förhör därifrån tidigare. Tyvärr är ju inte översättningarna av de här förhören alltid de bästa utan man får ibland göra sina egna tolkningar vilket ibland kan vara lite vanskligt. I haverirapporten i kapitel 6 så har man gått igenom vittnesmålen med alla överlevande passagerare och även besättning och sammanfattat dem. Och den texten ger ju en bild av vad de överlevande upplevde i samband med att slagsidan inträffade, hur evakueringen gick till och hur det även var när de hade hamnat utanför fartyget, när de hade kommit ut ur fartyget och befann sig i en livflotte eller livbåt eller i vattnet. Och det är ju väldigt intressant att läsa vittnesmål men man får vara försiktig. Det är inte ovanligt att folk minns fel eller missar detaljer eller olika skeenden i ett händelseförlopp och särskilt inte i en sån extrem situation som Estonia-katastrofen var. När det gäller vittnesmålen från Estonia-katastrofen har det gjorts minst en studie av dem och den publicerades 2016 och den heter The Sinking of MV Estonia, an Archival Study of the Survivors Witness Reports och den är skriven av Emma Ros av Hjelmsäter, Lisa Öhman och Per-Anders Granhag. Och väldigt kortfattat så var syftet med den här studien att undersöka hur vittnen upplever och minns en katastrof av den här storleken. Och jag lägger en länk till studien här under så kan du läsa den i sin helhet. Det jag kommer ta upp nu är bara en liten del av den. Men som sagt så är det en väldigt intressant studie och så jag tänkte ta upp några delar av den nu i den här videon. Man har baserat den här studien på vittnesmålen från Riksarkivet och andra databaser. Och totalt är det uppgifter från 131 personer och det är både passagerare och besättning. Och när man gjorde den här studien så valde man ut ett antal sekvenser, totalt 12 stycken. Och med sekvenser, i det här fallet då, så menas sådant som frekvent kommer upp i förhören. Till exempel slagsidan, larmsignaler, tider och annat. Men de sekvenserna jag tänkte ta upp här är slagsidan, vilken tid allt startade, hur lång tid det varade och vad vittnena såg av fartyget när det sjönk. Vi börjar med slagsidan. Slagsidan är det som de flesta nämner på ett eller annat sätt i sina vittnesmål. Cirka 96% av alla överlevande nämner den. Av de här 96% som nämner drygt 61% åt vilket håll fartyget lutade. Och de flesta av dem säger att slagsidan var åt styrbord. Men det finns även ett par stycken som säger att slagsidan var åt andra hållet, alltså åt babord. Och de flesta säger att slagsidan ökade kontinuerligt. En del nämner gradtal. Alltså hur många grader fartyget lutade, till exempel 15 grader, 20 grader eller 30 grader och så vidare. Och det är flera som beskriver slagsidan på flera olika sätt i sina förhör. Och vilken tid startade allt enligt de överlevande? Det är så att cirka 40% av de överlevande nämner ett klockslag när de upplevde att olyckan startade, eller hur man nu ska säga. Och ungefär hälften av dem som nämner någon tid säger att allt startade mellan 01.00 och 01.15 ungefär. Och 20% anger tiden till då allt började till ungefär 01.15 till 01.30 någonstans däremellan. Så några är mer vaga i sina beskrivningar och säger att allt startade runt midnatt eller kort därefter. Men vi ser att de flesta nämner att olyckan inleddes ungefär 01.00. Och sen då, hur lång tid händelseförloppet varade? Man kan säga att ungefär en tredjedel av de förhörda uppger någon form av tidsuppskattning om hur lång tid allt varade. Till exempel från slagsidan till dess att de lämnade fartyget eller att de såg fartyget sjunka. Och det varierar ganska mycket. Det varierar ända från 5 minuter ända upp till 60 minuter ungefär. Men hälften av de som uppgav någon form av tidsspann uppskattade till drygt 10-20 minuter. Och det var då från slagsidan uppstod till dess att de lämnade fartyget eller att fartyget sjönk. Men vad säger de då som såg fartyget sjunka? I cirka 40% av vittnesmålen så säger överlevande att de såg fartyget sjunka.
Och av de 40% säger ungefär 60% då att fartyg sjönk med aktern först. Men 20% säger att de sjönk med fören först och resten att de inte uppfattade det, eller så nämns det inte i de här förhören alls. Så majoriteten har ju uppfattat att Estonia sjönk med aktern först. Men det är ändå intressant att det är 20% som uppfattade det som att hon sjönk med fören först. Och det säger väl en hel del då om vilken situation det här var. Man var ju ute på havet i en livshotande situation. Det var storm, det var mörkt, det var höga vågor och så vidare. Så det att missuppfatta en situation eller ett skeende i en sån här kaotisk situation är ju inte konstigt. Men det här var ju som sagt bara en del av studien, och som jag sa tidigare, som jag sa i inledningen här, så var det ju väldigt intressant att läsa just en sån här studie av vittnesmålen. Men det finns ju en del svagheter med vittnesmålen, och det är ju att vissa är ju väldigt, väldigt korta och vissa har en väldigt konstig eller knepig översättning. Och i den här avhandlingen skriver man att man inte vet hur förhören utfördes, och man vet inte heller om alla fick samma frågor, så det är ju också en svaghet när man ska göra sådana analyser. Och de flesta vittnesmålen är ju sammanfattningar och inte den förhördes egna ord, eller man ska säga. De är ju inte skrivna i dialogförhör. Det finns ett par dialogförhör, men de flesta är sammanfattade förhör. Och slutsatsen man drar i den här avhandlingen då, väldigt, väldigt kortfattat, det är att vittnesmål från sådana här händelser i många fall kan vara pålitliga och i många fall riktiga. Men att olika personer rapporterar ju om olika skeenden från olika ställen på fartyget, så det är ingen som har en egentlig hel överblick om vad det var som hände. Men man kan ju få en bättre överblick när man lägger ihop flera olika vittnesmål, så kan man få en övergripande bild av vad som hände. Det var väldigt kort om studien. Jag rekommenderar verkligen att du läser den för att få all information. Jag har ju som sagt bara valt ut små bitar ur den. Så läs den, det är verkligen mitt tips. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera som sagt om du är intresserad av Estonia. Så hörs vi i nästa video igen. Ha det så gott. Hej då!